Hej, Henrik Yang från Professional Secrets. Idag ska jag gå igenom hur man bränner in en kolsåspanna. Det är så här att våra pannor kommer med bivax. Det är alltså ett transportvax som ligger. Och för att få bort det innan inbränningen så häller man på koket vatten. Låter den stå och dra 2-3 minuter. Skura ur den med diskborste. Jag börjar med att hetta upp pannan. Pincett är jättebra. Slipper man bränna sig. Och en tygtrasa. Doppa tygtrasan i oljan och sen smörjer du runt pannan. Använd inte för mycket olja, för tanken är att kolstålet ska suga åt sig. Du upprepar den här processen 3 gånger och då kommer du se hur din panna blir brun och sen svart. Och det är det resultatet du vill ha. Du vill ha en svart panna. Lycka till!